Välkommen till ännu ett avsnitt av Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Att ha koll på vad man har att göra, det är en sak. Att sedan göra rätt sak när man väl gör något, det är en annan. Handen på hjärtat. Visst har det väl hänt att du ägnat tid åt något som du sedan i efterhand önskar att du inte har lagt tid på? Det behöver inte vara att du förlorat dig i en nättjänst, till exempel en som börjar på F slutar på K och har ett B i mitten. Utan det kan lika gärna vara rutinuppgifter som bara ska göras, som inte är särskilt intressanta, men som det ändå tycks finnas så mycket av. Till något har det gått en massa tid som du hellre skulle velat ha lagt på just den där uppgiften, eller just det där projektet, eller den där synnerligen geniala idén. Och visst skulle det vara fint om du nyttjade tiden bättre, så du slapp ångra spilltid tid i efterhand. Då skulle du ju känna att du kom vidare med de där uppgifterna som du har en tendens att skjuta upp. Ja, du skulle inte bara känna det så, utan du skulle faktiskt också få dem gjorda tidigare. Du skulle kunna vara mer tillfreds med dig själv eftersom du gör det du bör när det finns tid för det. Ett enkelt knep som fungerat förvånansvärt effektivt för mig är att då och då fråga mig om jag precis nu gör det som jag sedan helst kommer vilja ha gjort. Det kanske låter kryptiskt, men om en stund kommer du att kunna se tillbaka på det som nu är nu. Då tänker du antingen Ja, då gjorde jag verkligen något bra av tiden. Eller också tänker du Åh nej, varför la jag tid på det när jag hellre skulle ha... Så, om du redan nu kan föreställa dig att du är sedan och ser tillbaka på nu, så är det en god hjälp för dig när du ska prioritera mellan olika uppgifter. Råkar du vara en av oss som tenderar att förlora dig iväg på sånt som du sedan ångrar att du har tid på, så är detta ett botemedel som heter duga. Gör så här. Hitta på ett sätt som gör det lätt för dig att komma ihåg att då och då under dagen fråga dig Gör jag nu det som jag helst kommer vilja ha gjort sedan? Det kan till exempel vara att du skriver frågan på en lapp som du sätter fast på skärmen så du råkar se den allt som oftast. Att du skapar en bitmappbild med frågan på som du använder som skrivbordsbakgrund på datorn. Att du skaffar dig en sån där musmatta med ett transparent ytskikt som du kan stoppa in en lapp under och där på lappen så skriver du den här frågan. Att du skriver ihop ett litet skript som gör att det ett par gånger under dagen, på slumpmässiga tider poppar upp en ruta på skärmen. En ruta som ställer frågan till dig. Att du skriver frågan på en pappersremsa som du tejpar fast på den penna som du brukar använda. Att du skriver frågan på framsidan av det block du har med dig på möten och som du ofta har liggande på skrivbordet. Att du skriver frågan på något annat ställe där du utan ansträngning ofelbarligen får syn på den då och då. Kanske uppfattar du den här strävan att göra rätt sak i varje tillfälle som något krampaktig och sträng. Måste man verkligen vara så himla effektiv hela tiden? Kan man inte bara få vara sig själv, som folk? Jo, det är klart att man ska vara sig själv. Och Gör du rätt sak i rätt tid då kommer du få mer utrymme att vara dig själv. Och Det där som är precis rätt sak att göra just nu det behöver inte vara något hypernyttigt. Utan det kan faktiskt vara så att du sedan vill att du just hade kopplat av och tagit igen dig den stunden som är nu. Det kanske är en paus som är precis rätt sak att ta just nu, eller är det en signal till den där otrevliga kunden som är rätt sak att slå just nu. Ställer du dig den här enkla kontrollfrågan då och då så slipper du gräma dig igen. Du ser till att du gör det du helst skulle vilja ha gjort så du kommer till skott med fler saker än annars. Och visar det sig att du ändå ångrar att du inte prioriterade en annan uppgift, då har du i alla fall gjort så gott du kan. Hur gör du för att inte ödsla tid på oväsentligheter? Skriv till mig och berätta. Du når mig på David Jag är mycket nyfiken på hur du har löst det som jag och många med mig då och då brottas med Tack för idag och på återhörande nästa vecka